Vi behöver ett bra team med vinnare, drivna folk. Om du ska fightas, tävla, då behöver du ett bra team. Om du ska bygga upp dig själv, träna, vinna en match, då måste du ha bra individer, bra folk, coacher, tränare. Människor du tränar med som pushar varandra och tar det seriöst. En bra klubb, bra träning, seriöst, matcher, organiserat, planerat. Så vi bygger upp ett bra team av entreprenörer, fighters som vill bygga, som leder, som vill utvecklas, som vill upp, som vill lyckas. Träna själv, bam, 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 i skogen. Ta, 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 ta. Kommer tillbaks. Fightas, gå match. Men det är politik. Du måste ha tävlingskort. Du måste ha bra klubb. Du måste ha bra team. Så måste du matcha och komma in och ansöka och sånt. Man kan göra det helt själv. Bam. Gå in och köra. Gå in bara. Tjena, tjena. Men då måste man kolla upp tävlingar och allting. Och gå in, ansöka. Och köra. Måste man vänta. Tålamod. Process. Man vill ha allt nu. Direkt. Då måste man träna upp sig. Då måste man bli tvär stark och tvär driven. Stark, driven. Bra folk runt omkring. Eller bara komma och gå in i en klubb. De tänker, vem är han? Han försöker utmana oss. Han tror han är bättre än oss. Starkare än oss. Han tror han är någonting. Därför, om jag ska gå i en klubb, om jag ska fightas, då ska det vara en bra klubb. Eller med bra folk. Där vi pushar varandra. För jag tar det seriöst. Om jag gör någonting. Det är inte bara en timme, det är två timmar, tre timmar. Att vi pushar, vi kör. Vi utvecklas, vi blir bättre, vi bygger upp, vi lyfter upp. Vissa går dit och bara tränar lite och sen går hem. Men jag är den hungriga grabben som tränar, som stannar kvar. En timme till, som pushar ännu hårdare i gymmet. Pushar hårdare än de andra. Starkare, bättre. Mer, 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 mer. Det är så champs blir champs. De är ute och springer nu i regnet. De sitter inte på krogen och dricker en öl. Jag har nyss tränat gymmet. Jag sitter där med recovery shake. Protein. Jag har inte kört någon shadowboxing idag. Jag måste börja köra mer shadowboxing. Men jag tränar för mig själv. Och bygger upp mig själv. Träna på mitt sätt. Bli bättre. Men det tar tid att träna. Det tar tid, allting. Allting tar tid. Tålamod. Pusha. Så det gäller att hitta rätt. Att göra rätt. Man kan göra det själv. Det är bara att träna själv. Och bygga upp sig. Och gå match och få resultat. Du måste bara gå match efter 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 match. Få streak, ge streak. Få streak, ge streak. Träna, sparring, pads,
säck, allting, maxa. Och sen gym på det, och sen det. Man vill gå match, man vill tävla, man vill utvecklas, man vill ha mer hela tiden. Och alla vill hålla ner en. De vill stoppa en. Du går och tränar någonstans, de bara nej men du får vänta, du får ta det lugnt, du måste anpassa dig, du måste gradera dig, du måste det här. Ja men, kom igen, vi kör nu, jag är driven, jag vill maxa, jag vill pusha. De vill inte det, de vill inte se dig lyckas, de vill inte se dig skinnas. Sen att vara en fighter, alla slåss på olika sätt, teknik, slag, spark. Man kör. Då måste man ha ett bra team, bra lag, bra klubb. Eller det spelar ingen roll vad du tränar, bara du tränar hårt. Men att gå matcher och tävla och sånt, då måste du ha något bra ställe där du kan tävla, köra hårt och också ha kul. Så jag pushar på, maxar, tränar för mig själv. Tränar med folk ibland. Och krigar, krigade.